Folkets hus i Grängesberg har en lång historia som kanske är slut nu. Hembygdsgillet gjorde ett besök där igår lördag och här berättar Lennart Hedberg om en del av verksamheten. Mera kommer i ett utförligare reportage senare. Hela huset invigdes 1914. Föreningen bildades faktiskt 1905-1906. Och drivande för att det skulle komma till var förstås Bernhard Eriksson. Utan honom så hade det inte funnits något Folkets hus i Grängesberg. Ja. De här är ju handmålade, alltså användes som vi kan belägga på foton i revyerna som kördes här på från 30-40-tal till en bit in på 50 också. Man ska komma ihåg att A-salen är byggd för att vara teater. Inte som en biolokal alltså, utan det är teater det skulle vara här. Och politiska föredrag såklart. Eftersom det var arbetarrörelsen som byggde Folkets hus. Det är gruvarbetarnas hus vi står i. Är du intresserad av historia och dokumentation? Gå då in på grängesgille.se och bli med i föreningen.